bäst i nog har varit Sebbe tror jag. Som varför? Har varit bäst. Nej, vi har haft någon fin tunda Ekbom bland annat här, ganska rejält. Sen så tycker jag ser att Ray är ganska har bra känslan. Han är lite blyg tycker jag. Måste ha bollen mer. Vad säger de Joel då? Joel är han kämpar. De kan det är det jag kan säga. Det är inte mer än det. Att missa detta då. Hur gärna vill du springa in och vara med? Nej, det är lite surt och det roligaste man gör på sommaren är egentligen fotbollen, så jag har missat fotbollssäsongen 2 år i rad. Det känns så där, men så är det. Vem förväntar du dig mest av han nu och fortsätta matcherna? Max, han måste höja sig. Han är ju trodde jag skulle vara bäst, men han är inte han har haft några halvvägs involveringar. Max måste upp